Sudgumi. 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 Lätt. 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 Förlåt. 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 Mun. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Färg. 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 Bära. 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 Varm. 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 Gul. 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 Fotboll. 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 Suddgummi. Suddgummi. Lätt. Lätt. Förlåt. Förlåt. Mun. Mun. Koka upp. Koka upp. Färg. Färg. Bära. Bära. Varm. Varm. Gul. Gul. Fotboll. Fotboll. Nu. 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 Gå. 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 Dö. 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 Hungrig. Hungrig. Hungrig.
Hungrig. Linjal. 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 Blomma. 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 Salt. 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 Dryck. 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 Beröm. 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 Fylla. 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 Nu. Nu. Gå. Gå. Dö. Dö. Hungrig. Hungrig. Linjal. Linjal. Blomma. Blomma. Salt. Salt. Dryck. Dryck. Beröm. Beröm. Fylla. Fylla. Kort. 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 Ut. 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 Mellan. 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 Springa. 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 Törstig. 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 Avsluta. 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 Blå. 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 Tand. Tand.
Tand. Tand. Slips. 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 Skrika. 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 Kort. Kort. Ut. Ut. Mellan. Mellan. Springa. Springa. Törstig. Törstig. Avsluta. Avsluta. Blå. Blå. Tand. Tand. Slips. Slips. Skrika. Skrika. Tacka. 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 Bakåt. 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 Sätta. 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 Mycket. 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 Start. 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 Tumme. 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 Börja. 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 Kniv. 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 Simma. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tacka. Tacka. Bakåt. Bakåt. Sätta.
sätta mycket mycket start start tumme tumme börja börja kniv kniv simma simma lära sig lära sig bra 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 dotter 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 tå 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 klocka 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 häftigt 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 prova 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 smörgås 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 vår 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 kanin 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 äta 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 bra bra dotter dotter tå tå klocka klocka häftigt häftigt prova prova smörgås smörgås vår vår kanin kanin äta äta
Väder. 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 Torr. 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 Tärningar. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Orm. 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 Höger. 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 Skön. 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 Näsa. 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 Inbjudan. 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 Väder. Väder. Torr. Torr. Tärningar. Tärningar. Ring upp. Ring upp. Hatt. Hatt. Orm. Orm. Höger. Höger. Skön. Skön. Näsa. Näsa. Inbjudan. Inbjudan. Gammal. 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 Aldrig. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tillsammans. Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Plocka. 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 Döda. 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 Värma. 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 Dålig. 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 Fot. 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 Bära. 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 Gammal. Gammal. Aldrig. Aldrig. Tycka om. Tycka om. Tillsammans. Tillsammans. Plocka. Plocka. Döda. Döda. Värma. Värma. Dålig. Dålig. Fot. Fot. Bära. Bära. Kör. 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 Dra. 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 Vänta. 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 Häst. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Kock. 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 Resten. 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 Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Kyckling. Billig. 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 Känna. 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 Kör. Kör. Dra. Dra. Vänta. Vänta. Häst. Häst. Ha sönder. Ha sönder. Kock. Kock. Resten. Resten. Kyckling. Kyckling. Billig. Billig. Känna. Känna. Öga. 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 Lång. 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 Träffa. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Efter. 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 Stövlar. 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 Lilla. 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 Ansikte. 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 Stänga. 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 Björn. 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 Öga. Öga. Lång. Lång. Träffa.
träffa, använda sig av, använda sig av, efter, efter, stövlar, stövlar. Lilla. Lilla. Ansikte. Ansikte. Stänga. Stänga. Björn. Björn. Skicka. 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 Punkt. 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 Gråta, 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 gråta. Brun, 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 brun. Nötkött. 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 Tryck. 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 Jobb. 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 Köpa. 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 Skratt. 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 Räkna. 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 Skicka. Skicka. Punkt. Punkt. Gråta. Gråta. Brun. Brun. Nötkött. Nötkött. Tryck. Tryck. Jobb. Jobb. Köpa. Köpa. Skratt. Skratt. Räkna. Räkna.
igen, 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 igen. Läsa, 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 läsa. Hitta, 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 hitta. Frånvarande, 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 frånvarande. Vatten, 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 vatten. Baka, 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 baka. Tå, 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 tå. Tala, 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 tala. Tandläkare, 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 tandläkare. Borsta, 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 borsta. Igen, igen. Läsa, läsa. Hitta, hitta. Frånvarande, frånvarande. Vatten, vatten. Baka, baka. Tå, tå. Tala, tala. Tandläkare, tandläkare. Borsta, borsta. Rena, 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 rena. Post, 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 post. Ha, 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 ha. Su, su, su,
Zoo. Promenad. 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 Stol. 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 Vilja. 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 Betala. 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 Arbete. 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 Prata. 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 Rena. Rena. Post. Post. Ha. Ha. Zoo. Zoo. Promenad. Promenad. Stol. Stol. Vilja. Vilja. Betala. Betala. Arbete. Arbete. Prata. Prata. Spela. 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 Hård. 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 Sova. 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 Gruta. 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 Molning. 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 Djur. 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 Socker. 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 Sluta. Sluta.
Sluta. Sluta. Fisk. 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 Get. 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 Spela. Spela. Hård. Hård. Sova. Sova. Gruta. Gruta. Molning. Molning. Djur. Djur. Socker. Socker. Sluta. Sluta. Fisk. Fisk. Get. Get. Bakom. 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 Peppar. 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 Lära. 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 Håll. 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 Ensam. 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 Behöver. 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 Stå. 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 Dyr. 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 Kontrollera. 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 Innan. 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 Bakom. Bakom. Peppar. Peppar. Lära.
Lära. Håll. Håll. Ensam. Ensam. Behöver. Behöver. Stå. Stå. Dyr. Dyr. Kontrollera. Kontrollera. Innan. Innan. Dun. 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 Sjuksköterska. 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 Grå. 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 Ris. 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 Penna. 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 Mus. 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 När. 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 Gaffel. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Fläsk. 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 Dun. Dun. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Grå. Grå. Ris. Ris. Penna. Penna. Mus. Mus. När. När. Gaffel. Gaffel. Kolla på. Kolla på. Fläsk. Fläsk.
Gris. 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 Mat. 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 Göra. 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 Arm. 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 Förstå. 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 Armbåge. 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 Säga. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kall. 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 Tvätta. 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 Gris. Gris. Mat. Mat. Göra. Göra. Arm. Arm. Förstå. Förstå. Armbåge. Armbåge. Säga. Säga. Stanna kvar. Stanna kvar. Kall. Kall. Tvätta. Tvätta. Röd. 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 Sax. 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 Smutsig. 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 Följ. Följ. Följ.
Följ. Elefant. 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 Sälja. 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 Snabbt. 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 Alltid. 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 Blåsigt. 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 Lejon. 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 Röd. Röd. Sax. Sax. Smutsig. Smutsig. Följ. Följ. Elefant. Elefant. Sälja. Sälja. Snabbt. Snabbt. Alltid. Alltid. Blåsigt. Blåsigt. Lejon. Lejon. Familj. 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 Sväng. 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 Strumpor. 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 Tallrik. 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 Låg. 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 Trevlig. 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 Tror. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Vegetabiliska. Lektion. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Familj. Familj. Sväng. Sväng. Strumpor. Strumpor. Tallrik. Tallrik. Låg. Låg. Trevlig. Trevlig. Tror. Tror. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Lektion. Lektion. Njut av. Njut av. Lyssna. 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 Steka. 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 Studerande. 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 Ung. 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 Katt. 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 Klassrum. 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 Vän. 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 Bok. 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 Sjuk. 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 Svår. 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 Lyssna. Lyssna. Steka. Steka. Studerande.
Studerande. Ung. Ung. Katt. Katt. Klassrum. Klassrum. Vän. Vän. Bok. Bok. Sjuk. Sjuk. Svår. Svår. Flyga. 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 Myra. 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 Svag. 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 Frukost. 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 Ledsen. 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 Växa. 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 Falla. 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 Volleyboll. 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 Hata. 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 Ful. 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 Flyga. Flyga. Myra. Myra. Svag. Svag. Frukost. Frukost. Ledsen. Ledsen. Växa. Växa. Falla. Falla. Volleyboll. Volleyboll. Hata. Hata. Ful. Ful.
Bröst. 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 Jacka. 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 Middag. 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 Närvarande. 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 Sitta. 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 Mjölk. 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 Kropp. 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 Både. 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 Säker. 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 Tidigt. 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 Bröst. Bröst. Jacka. Jacka. Middag. Middag. Närvarande. Närvarande. Sitta. Sitta. Mjölk. Mjölk. Kropp. Kropp. Både. Både. Säker. Säker. Tidigt. Tidigt. Hacka. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Sur. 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 Oroa. Oroa. Oroa.
Oroa. Fattig. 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 Ursäkt. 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 Kjol. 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 Besök. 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 Anka. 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 Skriva. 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 Hacka. Hacka. Känna till. Känna till. Sur. Sur. Oroa. Oroa. Fattig. Fattig. Ursäkt. Ursäkt. Kjol. Kjol. Besök. Besök. Anka. Anka. Skriva. Skriva. Delfin. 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 Cykel. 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 Kärlek. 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 Lycklig. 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 Får. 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 Sylt. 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 Räv. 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 Axel. Axel.
Axel. Axel. Svart. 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 Blåsa. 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 Delfin. Delfin. Cykel. Cykel. Kärlek. Kärlek. Lycklig. Lycklig. Får. Får. Sylt. Sylt. Räv. Räv. Axel. Axel. Svart. Svart. Blåsa. Blåsa. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Caps. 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 Fånga. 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 Skjorta. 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 Sjunga. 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 Drön. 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 Dörr. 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 Uppsättning. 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 Söt. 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 Baseball. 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 Tvärs över. Tvärs över. Caps. Caps. Fånga.
Fånga. Skjorta. Skjorta. Sjunga. Sjunga. Dröm. Dröm. Dörr. Dörr. Uppsättning. Uppsättning. Söt. Söt. Baseball. Baseball. Tillbaka. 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 Anlända. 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 Hoppas. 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 Moster. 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 Av. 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 Knä. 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 Läkare. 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 Små. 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 Ben. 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 Vita. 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 Tillbaka. Tillbaka. Anlända. Anlända. Hoppas. Hoppas. Moster. Moster. Av. Av. Knä. Knä. Läkare. Läkare. Små. Små. Ben. Ben. Vita. Vita.
Ljuv. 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 Bra. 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 I. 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 Lärare. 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 Anteckningsbok. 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 Grön. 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 Mor. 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 Tjock. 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 Leva. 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 Polis. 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 Ljuv. Ljuv. Bra. Bra. I. I. Lärare. Lärare. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Grön. Grön. Mor. Mor. Tjock. Tjock. Leva. Leva. Polis. Polis. Skära. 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 Låna. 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 Komma. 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 Ägg. Ägg. Ägg.
Ägg. Fröken. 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 Runt. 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 Flytta. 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 Snabb. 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 Öppna. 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 Ge. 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 Skära. Skära. Låna. Låna. Komma. Komma. Ägg. Ägg. Fröken. Fröken. Runt. Runt. Flytta. Flytta. Snabb. Snabb. Öppna. Öppna. Ge. Ge. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Mage. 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 Potatis. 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 Nacke. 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 Ganska. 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 Ner. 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 Byxor. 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 Rik. Rik.
Rik. Rik. Rör. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ha på sig. Ha på sig. Mage. Mage. Potatis. Potatis. Nacke. Nacke. Ganska. Ganska. Ner. Ner. Byxor. Byxor. Rik. Rik. Rör. Rör. Skaffa sig. Skaffa sig. Öra. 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 Dansa. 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 Studie. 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 Hjälp. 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 Ringa. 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 Långsam. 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 Bröd. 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 Go. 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 Fråga. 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 Växla. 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 Öra. Öra. Dansa. Dansa. Studie.
Studie. Hjälp. Hjälp. Ringa. Ringa. Långsam. Långsam. Bröd. Bröd. Gå. Gå. Fråga. Fråga. Växla. Växla. Farfar. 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 Hund. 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 Passera. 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 Mormor. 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 Godis. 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 Lim. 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 Kök. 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 Leende. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Kanske. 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 Farfar. Farfar. Hund. Hund. Passera. Passera. Mormor. Mormor. Godis. Godis. Lim. Lim. Kök. Kök. Leende. Leende. Fram tills. Fram tills. Kanske. Kanske.
Farbror. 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 Groda. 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 Måla. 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 Hög. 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 Golv. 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 Kläder. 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 Väska. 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 Skrivbord. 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 Känsla. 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 Våt. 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 Farbror. Farbror. Groda. Groda. Måla. Måla. Hög. Hög. Golv. Golv. Kläder. Kläder. Väska. Väska. Skrivbord. Skrivbord. Känsla. Känsla. Våt. Våt. Brorsan. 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 Hoppa. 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 Valp. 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 Arg. Arg. Arg.
arg, stark, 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 runda, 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 runda. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Se. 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 Stor. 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 På. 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 Brorsan. Brorsan. Hoppa. Hoppa. Valp. Valp. Arg. Arg. Stark. Stark. Runda. Runda. Ha kvar. Ha kvar. Se. Se. Stor. Stor. På. På.